nu är frågan, den kan jag lita på dig? Får jag nu be svar på det? Säg mig hur du vill ha det. Ska allt vara som förut, eller ska det vara slut? Du vet så väl vad du har mig, det kan du ganska tydligt se. Men nu är frågan, den kan jag lita på dig? Får jag nu be svar på